Ja. Nu ska jag visa Glennisen. Two girls, one cup. Och se hur han reagerar. Ja, fan, vad menar du med det? Two girls, one cup. Fan. Och på det igen här. Nej! Åh, fy fan. Åh, fy fan. Åh, din jävla artigt. Åh, fy fan. Fy fan. Det är dina två säger. Åh. Jag bygger detta. Åh, jag spyr nästan seriöst. Åh, fy fan. Stäng av. Stäng av, du vet. Åh, fy fan. Stäng av. Stäng av, din jävla. Fy fan, då är det så jävla äckligt. Åh, fy fan. Jag sitter nästan.